350 Konstas Sokalas, 351 Hassan Molin, 352 Filip Besen, 353 Karl Hohenstein, 355 Jakob Lundqvist, 356 Jesper Landström, 357 Hassan Kajan, 358 Tom Brander och 360 Tanne Karlsson. Varsågod.
tack så mycket för det. Då kan vi gå tillbaka till den platsen. 56, 57, 58 och 60. See you.
till höger, varsågod. Kvartsfält till höger, varsågod. Dubbelbiceps framifrån, varsågod. Vad tycker ni?
Rickard. Bra jobbat precis genom lite stundans för att få ut sig pengar. Vi kan lämna sig här i Täby.